laggar förbi både en och två och tre bollen spelare och så lyfter snett inåt bakåt högt och där kommer ju Wittgren, randiga spelare och så skott sedan från grön, fastnar på vägen och så 1-0 för gästerna. 1-0 för gästerna när vi har spelat knappa 7 minuter. Robin Andersson, här kan dock det komma ett läge för kvittering. Fagerström får fram den där och så ställer upp många spelare i alla fall. Här kommer hörnan och skottet. Ja. Bra räddning. Viltarna. Först var det bra lus och sen så är Johansson som får läget. Har han koll på den? Det har han inte. Här kommer ju kvitteringen för Bollnäs. Absolut. Han, det är ju hårfint. Det är antingen. Och här är det vilket en skott. Träff. Det är två väldigt jämna lag. Ja, Fagerström stänker ju dit en hörna också i lördags. Från vänster. Får vi se här. Avslutet från tredje. Ledning för Bollnäs. Och Daniel Mossberg, han vrålar ut sin glädje. Kommer hörnan, slås in och tas emot. Mossberg vaggar förbi där. Och Kjellson kommer ut. Någonting annat med tanke på vilket moment det var i. Här går undan. Och skottet. Bollnäs utökar. Här är Joneby. Han har varit med många gånger. Över 500 matcher alltså för Västerås. Det här är en bra passning och skott. Reducerat på Sävstås. Viktig reducering från gästerna. Fagerström hämtar upp den lösa bollen. Får fram den till Mossberg. Mossberg in centralt då. Daniel Mossberg med en lång och bra brytning. Passningen utåt till Mossberg. Mossberg kliver förbi. Och Mossberg kliver inåt. Daniel Mossberg går omkull. Och Labe tas emot och skottet. Kjellson tar inte hand om den bollen. Och det är 4-2 för hemmalaget. Avslutet. Och returen. Och hela vår Edison. Det har varit en batalj mot Edsbyn. Ja. Här kommer läget. Straff. Och det är straff för 2-10. Den här situationen. Johansson mot Virtanen. Smack säger det bara. Ett fint avslut från Johansson. Och då ska vi se. Nej, Laber blåser av. Bollnäs 2. Västerås 0. Och Bollnäs tar ett